Välkomna till Stockholm Arlanda. Av säkerhetsbränsle hänseende kan bli sikten med säkerhetsbränsle fasten. Av solrygg och bor i lodre position. Av misslagen av världsflaggen driver ombagage inte skit med säkerhetsbränsle stocken. Du må nå gärna bruka din mobiltelefon. Leverar jag åpne bagagen försiktigt slik att ingen bagage faller ut. För du blandar det fler behöver jag ta en sista check så att du inte glömmer en år ombord. Lägger jag kul till att jag uppmärker dig i rekområdet. Mina kollegor och jag vill tacka så mycket för att du blir oss i SAS och Starline. För oss i besättningen har det varit en glädje att ha dig ombord som gäst idag och vi ser fram till att se dig ombord igen. Bra om oss i SAS, tusen tack. Vi önskar dig en fortsatt hyggelig dag.